Hej allihop och välkomna. Mikael Artursson heter jag, ifall det är någon som inte har träffat på mig förut. Och vi har den här pressträffen för att presentera inför vår partistämma som är om drygt 2 veckor. Och vad jag tänkte göra här, det är dels att säga några ord övergripande om stämmans uppläggning. Och sen om innehållet när det gäller program och motioner. Att gå igenom översiktligt hur det ser ut. Och sen går det bra att komma med frågor om allt detta. Så, ja. Det är ju en på många sätt unik stämma som vi har nu med anledning av smittspridningsläget. Vi var ju länge i valet och kvalet, liksom flera andra partier, kan vi genomföra en fysisk stämma. Vi vet ju att det kommer åtminstone 1000 deltagare till en vanlig centerstämma. Eller ska vi genomföra den helt digital? Och det har ju varit osäkert ganska länge om hur det här ser ut. Så att vi har beslutat att genomföra den semidigital med hubbar. 23 hubbar som vi kallar det runt om i Sverige. Vi kommer att arbeta mycket med att se till att vi jobbar med coronarestriktionerna och begränsar smittspridningen. Och vi kommer att sända från en studio i Sigtuna där partistyrelsen kommer att finnas. Men sen kommer man i varje sån här hubb att ha ombuden ifrån. Ja, i princip är det varje länsdistrikt. På några ställen så är det ett par som samsas. Så att vi kan ha ett rimligt antal deltagare. Det kommer också finnas talarstolar och så att man kan delta ungefär som på en fysisk stämma fast vi sitter utspritt i hela landet. Det ska bli spännande att se hur det här blir. Det är en ny utmaning som inte jag känner till att någon har gjort förut. Men vi har fastnat för att det här var det bästa i det rådande osäkra smittspridningsläget för att få så bra kvalitet som möjligt för både de som ska debattera och fatta beslut och de som ska följa stämman. Det kommer ju också gå att följa stämman naturligtvis utanför hubbarna via utsändning som man kan titta på i sin laptop till exempel. Och sannolikt så blir det väl också på tv. Programmet finns ju i det här materialet som jag hoppas ni har tillgång till. Det är som det brukar se ut på centerstämmen de senaste åren. Vi börjar på torsdagen och där kommer ju Annie Lööf att ha sitt inledningstal. Och det första som vi tar oss an sen det är programmet om en liberal demokrati. Och sen så också dag ett så kommer vi att ha valärenden när det gäller partistyrelse med mera. Och sen fortsätter det med olika tematiska block fram till söndagen med avslutning klockan 13. Så att det är så som en stämma brukar vara upplagd. En skillnad som är mer intern kanske det är att vi brukar dela ut Bramstorpsplaketter till de som har gjort stora förtjänster för Centerpartiet. Vi tänkte att vi väntar med det och hoppas att kommundagarna i januari, februari ska bli möjliga att genomföra fysiskt för att det är trevligare att få en sån avtackning när det är lite mer människor samlade. Valberedningsförslag har funnits känt ett tag. Annie Lööf föreslås ju till omval av partiordförande. Och sen har vi övrigt ett nytt presidium. Det är ju Linda Modig ifrån Övertorneå som riksdagsledamot och har lett arbetet med ett av stämmoprogrammen, Liberal demokrati, som föreslås som första vice ordförande. Och Martin Ådahl ifrån Stockholm som nyligen också har utsetts till ny ekonomisk-politisk talesperson efter Emil Källström som har börjat jobba i näringslivet.
Han föreslås till andre vice ordförande. Och sen är det ett antal övriga ledamöter i partistyrelsen, varav 4 stycken är nya. Det är Peter Hellander som är riksdagsledamot från Dalarna. Det är Emily Bönfors Jansson som är kommunalråd i Göteborg. Det är Alireza Akhondi som är riksdagsledamot från Stockholms län. Och det är Hanna Wagenius som bland annat har varit kommunfullmäktiges ordförande i Östersund och tidigare var ordförande i Ungdomsförbundet. Och sen när det gäller det verkställande utskottet som vi bereder frågor inför partistyrelsen, förutom presidiet, så föreslår valberedningen omval på Muharrem Demirok som är kommunalråd i Linköping och Kristina Yngve som är riksdagsledamot ifrån Skåne. Så det är lite om uppläggningen av stämman. Sen har vi ju 3 stycken program med nya politiska förslag som partistyrelsen lägger fram. En grön ekonomi för fler företag och jobb som har letts av Rickard Nordin. En starkare liberaldemokrati som har letts av Linda Modig och vård och omsorg och hög kvalitet i hela landet som har letts av Christer Jonsson som är regionråd i Kalmar. Och ser vi bara lite översiktligt på de här programmen, ni kommer ju att kunna få läsa dem sen mer i detalj. Så det här är vi vill koppla ihop jobb, ekonomi, företag och grön utveckling och tillväxt. Det är ju dels inriktat på ska säga, klassisk centerpolitik för att stimulera ekonomi och jobb med sänkta skatter för människor med låga och medelhöga inkomster och för jobbskapande företag. Det är satsningar på forskning och utveckling. Det är en mer öppen arbetsmarknad, mer flexibel arbetsmarknad. Det är åtgärder för grön tillväxt och att kunna kombinera då en väldigt aktiv miljö- och klimatpolitik med stärkt äganderätt och lokalt inflytande. Och det är en debatt som är väldigt aktuell på många sätt och som Centerpartiets företrädare runt om i Sverige är väldigt engagerade i. Det handlar också om att få den offentliga sektorn bättre fungerande. Ser vi på liberaldemokrati som ju Annie Lööf tog upp i sitt sommartal så finns det ett antal olika förslag om att dels få starkare och demokratiska institutioner, grundlagsskydd och domstolarnas oberoende, bättre skydd mot hat, hot och trakasserier mot media, mer transparens i politiken och inom offentlig sektor, stärkta medborgerliga rättigheter. Det här är ju en fråga som är viktig nu när vi behöver ha mycket övervakning för att stoppa organiserad brottslighet. Samtidigt så är det viktigt att skydda medborgarnas integritet och det här tar programmet upp. Och också utrikespolitiken, att den ska främja liberal demokrati och det finns ett antal förslag bland annat om vår syn på hur EU ska agera mot medlemsstater som inte respekterar sådana här åtaganden. Vård och omsorg, det handlade mycket om tillgänglighet och att använda digitaliseringens möjligheter i ännu större utsträckning med fritt sjukhusval i hela landet. Kvalitetslyft inom äldreomsorgen och demensvården. Äldreomsorgen har ju kommit på ännu mer på kartan i och med det som vi har sett inom pandemin, att vi behöver göra kvalitetsstärkande insatser. Och också då satsningar på personalen som ju är grundläggande för att det här ska fungera. Det är de 3 programmen. Sen har vi över 600 motioner. Och där har ju partistyrelsen behandlat dem som så att ett antal bifalls får bifall, ett antal får avslag och sen har partistyrelsen också egna förslag. Där motionerna har fört upp en viktig fråga men kanske att man behöver utveckla sättet som den ska genomföras på enligt partistyrelsens mening. Inom jobb och ekonomi så handlar delvis om distansarbete som ju är någonting som kommer att fortsätta säkert och ge nya möjligheter för människor. Kvinnors företagande, klimat, energi och miljö.
finns ett antal olika förslag vid sidan av själva programmet. Som rör bland annat minusutsläpp och klimatdeklarationer och hur näringslivet kan bidra till arbetet med biologisk mångfald. Landsbygd naturligtvis, finns alltid ett antal landsbygdsmotioner på en centerstämma. Lag och ordning, allt ifrån preskriptionstider för brott till ett antal motioner om köp av sexuell handling och liknande brott som många medlemmar är engagerade i. Infrastruktur. Vi vill ha en ny flygstrategi. Vi tar också upp cyklismen, eller partistyrelsen tar upp det, för att kunna göra det möjligt att anlägga fler och billigare gång- och cykelvägar. Bostäder har också ett eget block, både när det gäller bostäder för äldre och hur vi kan få mer så att säga, miljöanpassade och ekologiskt anpassade bostäder. Utbildning och välfärd. Och när det gäller utbildning så har ni kunnat ta del av det som Annie Lööf och Fredrik Kristensson har skrivit, där vi lägger fram förslag för att säkerställa legitimitet och hållbarhet i valfrihetssystemet. Och att vi måste se till att vårda de reformer vi har gjort för valfrihet. Och det tror jag kommer att bli en stor diskussion på stämman om det här. För det är också ett stort engagemang i de frågorna. Välfärd, sociala frågor och jämställdhet. Det är många motioner och förslag som gäller just jämställdhet och att skydda kvinnor som utsätts för våld. Socialförsäkringar. Genomföra en översyn av familjepolitiken. Det finns ett par reservanter i partistyrelsen som vill öronmärka fler månader. Men partistyrelsens majoritet vill inte det, men däremot se över familjepolitiken bland annat ur jämställdhetssynpunkt. Modell för kvalificering till välfärden. Och integration, bland annat att involvera civilsamhället mer. Ja, det här var då ett axplock. Det finns väldigt mycket mer att läsa i förteckningen över alla motioner och yttranden. Och jag svarar gärna på frågor. Jag kan inte redogöra för alla detaljer i varje motionssvar, men övergripande så kan jag försöka mig på berätta om de förslag som finns.